voltmeter 0 till 1 volt för lambda-mätning. Så ser det ut när man startar den. Där, 0 volt. Ökar jag på lite. Nu är filtren kopplat. Om jag tar bort den här, då blir jag ganska nervös. Den blir inte så snabb att man inte kan se blinkningarna, så att det är liksom inte flera som lyser samtidigt, och de fladdrar ju ganska snabbt. Ja, men jag kommer nog köra med filtren kopplat. Det är ett digitalt filter som är förbaskat enkelt. Det består helt enkelt i att den mäter signalen 20 gånger och gör ett genomsnitt.